Våren har nu anlänt och för en del betyder det att det är dags att elda upp gammalt trädgårdsavfall eller kanske tända en liten majbrasa. Nytt i flampan har träffat brandmannen Linus Nilsson. Det man ska tänka på när man eldar, det är ju att man håller själva brasan så liten som möjligt så att man kan hantera den. Och det man ska tänka på är att man har tillräcklig släckutrustning när man väljer att starta en eld på sin egen tomt eller vad man nu gör någonstans. Att man drar fram en brandslang eller att man har en liten vattenhink bredvid så att man kan hantera den här brasan. Det här var den på 6 kilo. Ja, men det här är det vi rekommenderar att man har hemma, en 6 kilos pulversläckare. Den tar de flesta bränderna och har en bra kastlängd, helt nästan alla kan använda den. Liksom. Vad får man egentligen elda? Om man vill elda på tomten, vilket är helt okej, då får man elda allting som inte är komposterbart. Eller som också då naturligtvis är brandbart. Det går inte att lägga ett bildäck eller en gammal kyl och frys på elden. Utan man eldar det som är rimligt, det vill säga kvistar och grenar, blad och gräs och sånt där. Det får man skjutsa till återvinningen eller så får man kompostera det. Här hänger alla våra kläder i alla fall. Dit vi springer när vi har våra 90 sekunder på oss. Stövlar och jacka och byxor. Och hjälm. Om man pratar om brandrisk så är det som så att det är väldigt många faktorer som påverkar. Antingen om det har varit väldigt torrt under en längre tid. Sen också vilken typ av vind vi har just nu. Det handlar ju också mycket om spridning när man kommer till eldning. Och det man också ska tänka på när man eldar, det är ju att man har ett underlag som det går att elda på. Antingen att du har blött ner det området där du vill elda. Eller att du har en grus eller asfalt eller någonting där det är helt säkert att det sprider sig liksom inte.